Nu kommer det bli trångt här uppe. Det vi ska göra nu är någonting som vad vi har förstått inte riktigt vanligtvis händer på internetdagarna. Men det lät ju inte vi oss stoppa oss på något sätt. Så att så här är det. Nej, vi ska inte skylla allt på politikerna. Det jag har insett personligen i arbetet med öppna skolplattformen är om någonting annat är hur otroligt beroende vi enskilda medborgare är av politikernas styrning i den här frågan och ledarskap. Och därför är jag otroligt glad och stolt och tacksam att vi har samtliga riksdagspartier och Piratpartiet här idag för att diskutera precis just de här frågorna. Så jag vill bara välkomna er upp allihopa. Jag kommer inte ropa upp er utan ni får helt enkelt hitta er plats bakom. Och vi ska också välkomna från internet har vi Oliver Rosengren från Moderaterna och vi har även Margareta Fransson från precis. Nu ska vi se, från Miljöpartiet med oss. Yeah. Då ska vi se, nu har vi alla trådar. Då har vi rätt människor på plats. Står jag någorlunda i... Har jag simmat i bild eller är jag på plats? Välkomna allihopa. Som jag sa så är jag ohyggligt tacksam att ni är här. Det jag har insett med öppna skolplattformen är precis just hur beroende... Alltså ni är mina representanter. Ni är det enda jag kan påverka. Jag kan inte påverka lagen om offentlig upphandling. Jag kan inte påverka enskilda tjänstemän. Jag har ingen räckvidd där. Utan jag behöver er som förälder och medborgare i den här staden. Så därför är jag särskilt glad att ni är här. Välkommen som sagt också då Oliver och Margareta som är med oss på tråd. Hör vi er bra? Kan ni bara säga hej så vi vet att ni hörs? Ja, hej hej! Hej, hej Margareta! Välkommen hit Oliver, är du med oss? Tack! Hallå, hallå! Super, super. Som sagt, nu kommer det bli motorcykel för att vi kommer behöva köra det här ohyggligt snabbt för att alla ska hinna få säga sitt för de här frågorna är så viktiga. Jag uppmuntrar er att ha chatten öppen. Hinner vi inte ställa alla frågorna, vilket var det vi inte hann med Johan alldeles nyss, så kommer vi ändå se till att de får frågorna till sig. Så ni kan vara trygga i att alla meddelanden tas vidare. Men då kör ni. Då kör vi. Är ni med? Då tänker jag att vi börjar för Camilla längst ut på hörnet. Och det jag skulle vilja veta från dig, och du får ta sig 30 sekunder på dig, det är vem du är och vilken digital tjänst eller verktyg som är viktig för dig, eller som du tycker mycket om. Ja, men tack så mycket och tack för att jag får vara med här och diskutera de här digitala frågorna som är jätteviktiga. Camilla Brodin heter jag och är riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Har varit det sedan valet 2018 och är då också partiets energipolitiska och näringspolitiska talesperson. Och mycket av det här grundar sig i, har vi el så det räcker så att också allting ska funka framöver. Så att det verktyget som jag använder mig ganska mycket av, en app som jag inte tror att kanske någon annan kommer att säga här, är ju Electricity Map. Så stannar jag där. Electricity Map. Jag tänker ta anteckningar genast. Dennis Begic. Tack och tack för inbjudan. Jag heter Dennis Begic. Jag är också riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Kommer från Örebro annars. Och det här är min första mandatperiod och då vart jag lycklig lottad att jag fick sätta mig i trafikutskottet och jobba just med digitaliseringsfrågor, vilket jag tycker är otroligt viktigt. Bland annat kan man säga. Min favoritapp är BankID. Tack för inbjudan. Jag heter Gabriel Kron och jag är gruppledare för Sverigedemokraterna i Region Stockholm. Jag har suttit i Region Stockholm sedan 2018 då och under den här mandatperioden. Och min favoritapp det är egentligen Google Maps. Och anledningen till det är att det är en app som är utvecklad av den privata marknaden där man kan som medborgare men även som myndighet använda sig av de fördelarna som appen ger. Det är en kostnadsfri app men å andra sidan så betalar vi självklart med vår platsdata. Så det är ett utbyte men det är inte ett monetärt utbyte och det är väldigt intressant. Hejsan, mitt namn är Helena Gellerman och jag är väldigt tacksam att jag får vara med här idag. Jag tycker det är viktigt att ni bjuder in politikerna och man har det här samtalet som är över gränserna. Jag kom in i riksdagen 2018 och jag sitter i trafikutskottet och är talesperson för digitaliseringsfrågor i Liberalerna. Och ska jag titta på vilken tjänst som jag tycker är viktigast, det är ju att vi politiker, vi söker väldigt mycket information. Så jag säger sökmotorerna är kanske den jag använder mest. Jag tänker inte namnge någon specifik. Ja, hej.
Katarina Stensson heter jag och också superglad att få vara med här trots att jag inte sitter i riksdagen än. Jag är partiledare för Piratpartiet och jag älskar av hela mitt hjärta Wikipedia. Kan meddela att vi har en medlem i vår grupp som har laddat ner hela Wikipedia in the chance of an apocalypse. Ni kan bonda över det efteråt. Mitt namn är Lorena Delgado Varas och jag representerar Vänsterpartiet i riksdagen, Stockholm då. Sitter i näringsutskottet tillsammans med några politiker här. Ansvarar för innovation, forskning, handelspolitik och näringslivspolitik. Den appen jag använder mest är väl BankID. Jag tycker att det är så smidigt att kunna komma åt alla grejer och kunna också skriva under massa grejer via BankID. Ja, och jag heter Nils Paul Petersen, riksdagsledamot för Centerpartiet för Malmö och ansvarig för digitala frågor och tagit initiativ och är i, vad kan man säga, med att leda digitaliseringsnätverket i riksdagen tillsammans med bland annat Lorena. Och man kan säga att det som jag hade tänkt säga Vicky också, men jag kan väl ta Drive i så fall. Alltså det är att man faktiskt kan jobba på flera olika håll tillsammans och skapa nya lösningar tillsammans. Det får jag väl lyfta istället då. Då har vi Oliver. Får du avmuta tror jag. Oliver Rosengren heter jag, är kommunalråd i Växjö kommun, är i Sveriges kommuner och regioner, Moderaternas gruppledare i digitaliseringsberedningen och inför valet nästa höst riksdagskandidat. Mitt favoritprogram är MATLAB och nu skulle man inte ge någon motivering, men det har ju delats med av en del motiveringar så jag tar ändå chansen då. Jag är nationalekonom och tycker att det är ett användbart redskap för studier. Och Margareta. Margareta Fransson heter jag. Är i min profession sjuksköterska och sitter i Miljöpartiets partistyrelse där jag är talesperson för AI och robotik. Och just nu så tjänstgör jag som ersättare i riksdagen ett halvår och sitter i skatteutskottet. Så jag har en liten brokig bakgrund, tänker jag, i det här sammanhanget. Jag kommer att välja hittaut.nu för att den ger mig som person väldigt mycket livskvalitet. Och jag stannar där, tack. Tack snälla ni. Bra bredd på det. Jag tittar i kommentarerna här och ni som många som jag är beroende av BankID. Det konstateras att det är inte den mest öppna av appar. Och det kan man ju diskutera. Då tar vi vidare på motorcykel. Nu börjar vi från andra hållet, Margareta. Alltså nu kommer jag börja med dig helt enkelt, så att du vet om det. Vi har ju fått höra lite grann nu på morgonen om, och det är inte någonting som bara jag tycker, utan även stora delar av EU-kommissionen bland annat tycker att Sverige halkar efter på ett sätt som inte riktigt anstår ett land med åtminstone vår självbild och vår historia och var vi ska ligga. Vi ligger okej i mitten. Vi ökar på öppna data, men vi ligger fortfarande väldigt mycket i mitten. Är Sverige ett mittenland när det gäller offentlig digitalisering? Så min fråga till er är helt enkelt, hur ska Sverige bli bättre på digitalisering? Och eftersom vi håller tiden hårt, ni får sista där 2 minuter på er per person, så skulle jag jättegärna vilja att ni fokuserar på något enskilt som ni känner att det här kan vi förstå som medborgare och det här skulle ni kunna driva där ni befinner er. Margareta, du är först ut. Ja, alltså känns som en väldigt viktig fråga och som jag skulle vilja lyfta upp det är, om man tänker sig att jag jobbar inom hälso- och sjukvården och där har jag sett otaliga exempel på hur man köper in ett system eller du köper in en skärm men du använder exakt samma arbetsmetoder som du har gjort tidigare. Alltså det blir ingen typ av förändring i dina arbetssätt. Så är det någonting jag själv skulle vilja lyfta så handlar det ju om det här med ja, men hur ska vi faktiskt förändra våra arbetssätt? Hur ser vi på ett digitalt ledarskap, digital förändringsledning och hur kan vi faktiskt räkna hem effekthemtagning med de nya arbetssätt som vi kommer att använda? För idag upplever jag mer att vi byter ut ett system, skaffar ett nytt men det blir ändå plus minus noll. Så är det någonting jag skulle vilja lyfta och driva så handlar det just om
förändringsledning och nya arbetssätt. Förändringsledning, nya arbetssätt. Oliver? Men när det gäller hur vi ska bli bättre på digitaliseringen i offentlig sektor handlar det någonstans om att sätta digitaliseringen i skattebetalarnas tjänst. Det finns egentligen inget tydligt egenintresse av att man ska genomföra digitalisering, utan det handlar ju om det stora värdet som kan komma av effekterna. En sak som jag personligen brinner för är att vi ska skärpa kontrollen av bidragssystemen så att vi ser till att skattepengar går till människor som behöver dem, inte till bedragare och brottslingar. Idag fuskas 20 miljarder skattekronor ur våra gemensamma bidrags- och välfärdssystem som hade kunnat gå till trygghet, till välfärd och till att få stanna kvar i människors plånbok. Ja, men om vi finns många saker förlåt Oliver, men just digitaliseringsinitiativ tänker jag. Vad ska vi använda pengarna till då? Även om vi hittar ja, precis. Jag kommer till detta då. Här finns flera stycken olika saker som man hade kunnat göra. Man hade kunnat arbeta med maskininlärning för att skapa träffsäkra riskprofiler för stickprovskontroller där man skulle kunna lära av det fusk man hittar för att sen kunna bli mer träffsäker när man kontrollerar. Samkörning av register som skulle kunna göra att man bättre ser när samma person staplar olika bidrag på ett sätt som man inte ska eller till och med fuskar med sina uppgifter på ett sätt som gör att man kommer åt mer pengar än vad man egentligen har rätt till. Det finns ju bra exempel på det här. SSB-tech som socialtjänsten använder som är ett inkomstregister har visat sig spara 450 miljoner kronor för Sveriges socialtjänst. Inte då i minskat fusk, för det har man inte studerat, men i effektivare administration och handläggning. Så det finns gott om 450 här. Miljoner, det är en halv skolplattform. Jag förstår att du vill minska fusket, men hur ska vi ranka bättre på EU-kommissionens listor, tänker du? Men genom att tillvarata den bredd som finns bland olika tjänster. Detta är ett exempel på hur man kan frigöra digitaliseringens möjligheter. Det finns givetvis väldigt många fler. När det kommer till rakt in i exempelvis kommunal sektor så handlar det om att automatisera administrativa rutiner, sensorsuppbyggnad i teknisk förvaltning så att vi kan se till att ha bättre koll på fastigheter och teknisk förvaltning. Etablering av digitala kedjor från att man skickar in sitt bygglov till att man får ett beslut skulle kunna göra snabbare, effektivt och se till att skattebetalarna sparar både tid och pengar om vi ställer om det till digitalt och automatiserade tjänster. Tack Oliver. Då har vi bara 2 minuter. Administration, absolut, det är ett av områdena. De viktiga livshändelserna i livet nämns väldigt tydligt i de här rankingarna som vi inte ligger så bra till på. Så absolut, de ser vi. Då ska vi se Nils. 2 minuter bara nu. Tack så jättemycket. Nej, men alltså så här, det finns ju tusentals tjänster som kan bli otroligt mycket bättre. Jag har ingen aning om vilka de är, för jag ser inte allihopa. Några av dem känner jag till, andra gör jag inte. Men det som vi behöver, det är ju i grunden när vi behöver få ut datan. Vi behöver öppna upp våra, alltså det ska vara öppen källkod, det ska vara öppna data. Om vi börjar där så är det ju så, ja men när det är ett skitsystem någonstans, oavsett om det är skolplattform eller om det är något i Växjö eller om det är någon annanstans eller om det är statliga eller det kommunala eller vad det är, då kan någon säga, ja men det där funkar inte. Ja men då tror jag att jag gör det istället. Människor som ni, inte jag för jag kan inte, ska jag bara ärligt säga. Nej, men då är det någon som kan bygga ett alternativ och då kan det bli bättre. Mm. För det är det som är så här, är grundlaget, det är att just nu har vi proprietära system som är jättedyra, som låser in folk, som låser in data och låser in våra offentliga myndigheter. Mm. Och så länge vi har det så är innovationsförutsättningarna oerhört kassa. Och det är ju där vi står idag. Så det vi behöver göra det är att regeringen behöver ta sig lite i kragen och komma fram med ett förslag på hur öppna datadirektivet ska implementeras i Sverige. Och då behöver vi samla oss sen och prata lite om hur ska vi göra det på bäst möjliga sätt som skapar öppenhet också. Där kommer ju nu här i den här veckan, som jag har förstått det, så kommer projektgruppen för vårt data med en rapport omkring vad är det vi behöver ta för beslut för att vårt data samordningen i Sverige ska fungera. Ja, men då borde vi allihopa sätta oss ner, läsa igenom den, så om 2 veckor sätta oss ner och säga tillsammans, hos mig kanske det blir Anders W istället, vem vet, eller Sofia, och sätta oss och säga, nej, men baserat på det här, då är det de här besluten vi behöver ta för att göra datan tillgänglig. Sen kan alla andra i Sverige, i resten av världen, se till att lösningarna blir bra. Det kan inte jag. Däremot kan jag se till att datan, så mycket det går, flöder fritt och öppet och säkert.
Öppen datadirektivet, absolut. Vi kommer prata mycket om öppen data här i eftermiddag. Om säkerhet och öppen data och öppna API-er. Så att, har ni frågor om öppen data så sitt kvar, för ni kommer få många av de frågorna besvarade. Tack Nils. Lorena? Ja, jag håller med Nils. Vi behöver öppna upp mycket mer öppen data och källkoder, API-er och så vidare. Vi behöver skapa förutsättningarna också för att kunna ta del av varandras förbättringar. Vi är ju hemskt inlåsta i olika system och upphandlingar som gör att det är omöjligt nästan. Det andra jag skulle vilja lyfta är också att man ser digitalisering som det verktyg det är. Tidigare förr i tiden när till exempel arbetare, jag har jobbat inom AstraZeneca i tjänstledning nu, såg saker som inte funkade, så kunde de själva kliva in och förbättra. Varför ska vi inte kunna göra samma sak med de digitala verktygen i vår arbetsplats, i vår kommun, i det lokala? Och jag tänker också på demokratiseringsprocessen som det digitala innebär. Jag skulle hemskt gärna vilja se så här, öppnandet för riktiga lokala demokratier där man faktiskt öppnar upp för att använda mycket mer digitala verktyg. Så. Tack. Bra svar. Alltså det där är också verkligen en fråga kring alltså demokrati tycker jag man behöver hela tiden ha för ögonen i digitaliseringen. För det här, så som det här proprietära, icke-öppna, är ju inte något som stöttar en demokrati, om ni frågar mig. Vi går vidare, Katarina. Ja, tack. Vi i Piratpartiet har länge pekat på flera saker som vi behöver göra för att förbättra offentlig digitalisering i offentlig sektor. Och det första, ni har nämnt det här, det är också att digitalisering kan inte vara ett mål utan det är ett medel. Eller som Johan Magnusson pratade om här innan, ett verktyg för att i slutändan förbättra tjänsterna för medborgare, förenkla för anställda i offentlig sektor eller förstärka demokratin. Genom till exempel transparens. Så att man måste ha de målen i sikte och se digitaliseringen som ett verktyg, inte ett mål i sig. Sen det andra jag vill peka på är öppenhet. Öppna data, öppen källkod, öppna API-er, öppen vetenskap. Vi kommer tjäna på det som, rent ekonomiskt. Skattebetalarna, det blir säkrare. Vi får en starkare digitalt ekosystem och innovation. Det finns många konkreta exempel från Europa där. Det har just också släppts från EU-kommissionen en rapport om att vi kan se hur vi tjänar pengar på öppenhet. Det tredje är ju, som också nämnts tidigare, är att förbättra upphandlingsprocessen. Där vi måste sätta användaren i centrum och vi behöver se till att vi kan skapa mer flexibla system och grundinfrastrukturer som vi kan bygga vidare på. Så, och en annan sak som har nämnts tidigare är ju det här med att vi behöver ett politiskt ledarskap och principer som, eller vad ska man säga, värde, det här behöver vara värdedrivet. Så vi måste bestämma hur vi vill ha det. Och en av Piratpartiets grundläggande principer är deltagande. Och det vill vi ska styra digitaliseringen, både i skapandet och att det kan ge människor möjlighet att delta i samhället på ett bättre sätt. Tack Katarina. Vi går raskt vidare till Helena. Ja, vi i Liberalerna, vi tänker att en av de viktigaste delarna är att vi måste driva, att vi har utvecklingsmöjligheter, utvecklingsmiljöer. För det är just i det här, när ska vi skapa innovationer så måste personer som har olika kompetenser träffas och som står för olika delar av samhället. Det kan vara myndigheter, det kan vara näringsliv, forskare och institut och så. Att samlas för att innovera tillsammans, och då är ju en förutsättning att man har öppen data, att man har sådana som kan metoder och algoritmer och att man har de som har applikationskunskapen. När du sätter dem tillsammans i en utvecklingsmiljö, då får du en förändring och innovationer. En förutsättning är ju att vi har öppen data, att vi har öppna API-er, att vi använder öppen källkod. Och precis som tidigare man sagt tidigare här, så är det ju ett verktyg, digitaliseringen. Den är ju, i mitt tycke, är ju den tekniken ska ju vara till för att vi ska få mer tid för det mänskliga mötet med vårdtagare, med elever, och att vi ska klara klimatet. Och här är ju också upphandlingen är en viktig del.
att vi måste ställa krav på att vi ska klara framtida utveckling. Mm. Och jag vill också ta upp molntjänster. Det är viktigt att vi nu att kommunerna får en vägledning, en rekommendation. Hur ska vi göra med vilka molntjänster kan vi använda? Så att inte våran data försvinner iväg till USA och till Kina och så vidare. Här måste vi få fram en rekommendation. Och så vill jag bara avsluta med att säga att det här med etik och regelverk för etiska hänsynstagande och juridiska hänsynstagande, och att vi får inte glömma de som faktiskt inte kan använda de digitala tjänsterna. De måste också ha en möjlighet att verka i det här samhället. Tack. Tack Helena. Vi går och ESAM, det vet ju om inte annat Oliver mycket om, kring vilka verktyg som är lämpliga att använda i kommunala verksamheter apropå dataskyddet och så vidare. Gabriel? Tack. Ska vi bli bättre på digitaliseringen så måste vi stärka vår samverkan med de privata parter som också utför själva programmerings- och utvecklingsarbetet mot offentlig sektor. Men det är en otroligt komplex process, och där har jag egen erfarenhet från mitt arbete i regionpolitiken. När vi skulle upphandla ett nytt vårdsystem i Region Stockholm så innebär ju det inte bara otroligt svåra ställningstaganden kring lagen om offentlig upphandling. Men det är också en stor andel politiker som inte har någon större erfarenhet i de grundläggande förståelsen kring de tekniska komponenterna av ett program. Och resultat av detta kan vi även se i Stockholms kommun till exempel, där de har misslyckats med skolplattformen. Och om en så pass stor kommun inte lyckas med en sån här upphandling, så kan man då fråga sig, hur ska resten av Sverige, hur ska våra mindre kommuner, regioner eller mindre myndigheter lyckas med bra upphandlingar av digitaliseringen? Och som lösning på detta så tror jag att man måste ta ett större statligt ansvar för att samordna och för att vägleda våra olika offentliga aktörer mot lösningar, och framförallt mot bra innovativa upphandlingar som både gynnar skattebetalarna men också gynnar vår möjlighet till innovation. Och jag tror att det är väl den komponenten som har saknats generellt i våra upphandlingar kring digitalisering. Tack, Dennis. Ja, tack. Först vill jag säga att vi i det här EU senaste som jag såg, så åker vi ju ner en plats från plats 2 till plats 3. Och i offentlig sektor alltså, så går digitaliseringen från plats 10 till plats 5. Och det är just arbete med öppen data som han har initierat, som jag nu visar kanske goda resultat. Vi får se. Det finns ju några saker absolut som vi behöver fundera på. Öppen data är definitivt en sak. Men också för oss politiskt behöver vi lite mer mod. Ibland är vi ju rädda. Vad kommer att hända på nästa, eller den andra sidan så att säga? Människornas integritet, eller hur kommer företagen att lyckas med det, etc. etc. Så vi behöver kanske lite mer politiskt mod för att just fatta de här besluten som behövs för att vi ska öka ytterligare. Innovation är nummer 1, tycker jag, i det här läget. Det är ju där vi behöver öppna datan för att skapa fler företag, för att skapa fler förutsättningar och också underlätta för människor. För det är så utvecklingen sker vidare. Problemet blir ju att vi kanske tänker, som amerikanerna ibland brukar säga, regulate then you innovate, inte tvärtom, innovate then you regulate. Det är ju det som jag tror att vi behöver ytterligare mod. För det är något som jag har lärt mig i riksdag, det är att vi har väldigt vattentäta skott, både mellan utskott ibland, men också mellan myndigheter. DIGG-myndigheten försöker ju göra saker och ting för att vi ska bli bättre på att koppla ihop. Vi kommer att ha en fråga lite senare kring det här, för att vi ska kunna just underlätta för många, inte bara människor eller våra medborgare, också för att dela data med sig med andra EU-länder och dela data med sig med andra länder i västvärlden. Det kan handla om demokratisering etc. Så att, jag tror att det här är någonting som vi behöver ha lite mer politiskt mod och kanske ibland fatta beslut när alla skriker ja, GDPR, GDPR. Det kan jag säga bara som en parentes när ni lämnar över här, att en av kommentarerna här i chatten är om GDPR, det är rätt tydligt vad som gäller. Kommuner och regioner vill dock inte och försöker hitta vägar runt det. Rädsla kan vara befogat, men det är livsfarligt om man ska innovera. Säkerhet är viktigt, men att gömma sig bakom
fyrbokstavsakronymer kanske inte så konstruktivt. Jag har upplevt att kommunerna och regionerna faktiskt gömmer sig bakom GDPR just för att inte kunna öppna. För det är enkelt sätt att säga, nej men ja, vi kan inte göra det här för det finns GDPR. Medan vi i riksdag, och jag vet att konstitutionsutskottet har ju fattat beslut att GDPR är inte ett problem. Nej. Och det kan jag också bara säga som kvitto på vad vi ser. Vi skulle behöva jättemycket mer samverkan från de olika politiska nivåerna alla gånger. Camilla? Ja men tack, det har satts ganska mycket här och mycket klokt också, men någon som inte, en fråga vi inte tagit upp, det är ju just det här, det politiska ledarskapet som saknas i de här frågorna. Det är någon, om jag sammanfattar det lite grann, ändå det som även Socialdemokraterna säger, att det behövs lite mer politiskt mod. Ja, det behövs det. Det släpps lite dokument och policies och så vidare, men det är ingen som har tagit tag i frågan på allvar och visar vägen. Vi tar frågan om molntjänster till exempel. Vart ska vi? Vem är det som pekar? Vi i riksdagen, vi har ju fortfarande Skype för att vi inte vet vad vi ska använda oss av, för att vi inte får. Det är också, Skype är kanske inte det jag tycker är den bästa plattformen. Just nu under pandemin så har det inneburit en del problematiska delar. Och det handlar inte heller längre om när kommuner ska upphandla IT-tjänster eller digitaliseringstjänster, så pratar man liksom inte, det får inte vara så att man tror att det handlar om att upphandla lite sladdar i källan, utan det handlar om någonting helt annat, där vi ser att både våra medborgare och företag har ju gått längre. Myndigheter halkar efter och det gapet blir bara större och större. Och då måste det finnas ett mer politiskt mod som faktiskt pekar och som ser möjligheterna istället för att bara gömma sig bakom ja, fyra bokstäver möjligtvis. Ja. Och som sagt, min impuls personligen blir att jag vill sätta mig med det här gänget i 14 timmar och prata om, det är klart att vi ska ha innovation, men hur ska det gå till då? Det är klart att vi ska liksom ta mod, hur ska det gå till? Det är klart att vi ska ha politiskt ledarskap. Alltså jag har ju personligen sett vad som händer när tjänstemän i Sveriges största kommunala förvaltning inte gör det som nämnden signalerar. Vad ska jag som medborgare göra åt det? Det kan ju bara ni eller era kollegor då agera på. Men det lever livligt i chattarna kan jag säga. Det här engagerar. Och det är mycket kompetenta människor här. Så nu tänker jag att vi kör helt enkelt. Vi ska köra en kort session med handuppräckning. Ja och nej. Det här kommer bli stökigt för er. Det blir stökigt för kameragänget också. För nu ska vi försöka få någon slags bild där alla syns. Det blir stökigt för er därför att såklart kommer de här frågorna vara ja men om. Fast kanske inte. Men vi kommer gå helt digitalt binära här. Ni får välja ja eller nej. Inga halva händer, utan vi tar det. Min första fråga, och då håller ni alltså upp en hand om ni tycker ja. Ska det vara krav på öppen källkod vid upphandlingar? Ska alla offentligt finansierade system byggnas på öppna och dokumenterade API-er? Ska det finnas en övre kostnadsgräns när man upphandlar offentliga digitala system? Upphandling kommer ju upp som en väldigt solklar fråga, och det är också något vi kommer att behandla faktiskt i nästa, när ni har gått ut här, vilka alternativ det finns till nuvarande upphandling. Har ditt parti the once only principle som kommer införas, har ert parti pratat om det och eller har ni en idé om hur det ska gå till att införa? The once only principle, kort sammanfattat av en lekman som jag är, alltså i tanken om att jag som medborgare ska bara behöva lämna ut min information en gång. Om jag lämnar ut min adress till Skatteverket så ska alla andra myndigheter behöva fråga Skatteverket om min adress. Jag ska aldrig behöva mata in det någon annanstans. Stämmer det ungefär? Var det en lekmannabeskrivning som var på ett... Eller företag, för all del. Men att man har en enskild gång. Nils, jag blev nyfiken på varför du inte räckte upp handen. Jag räckte upp handen också på noga. Nej, men det är för att jag ska säga... Öppen källkod i offentlig upphandling. Varför ja. Inte? Ja, men det är absolut. 30 sekunder. Jag vill ha ett rakt svar. Absolut utgångspunkten med öppen källkod och icke-proprietära system etc. Så. Men den som vill göra det till en binär fråga har inte förstått den. Alltså det vill säga, det kan finnas saker där allting inte ska vara öppet. Det kan vara saker där man inte ska kunna komma åt. Alltså så här, jag har inte tillräckligt för att kunna säga om Säpos alla system ska vara fucking öppna. Så fair enough. Nej, men så här, det är därför. Men det är utgångspunkten. Men om jag nyanserar
frågan för att jag vill ha med alla på tåget då? Så säger jag, absolut. Som en grundläggande förutsättning och utgångsläge. Absolut, jättegärna. Ja. Det har vi också lagt förslag så om i riksdagen. Inga skolmatsalslunchmenyer i proprietära system. Det kan du gå med på. Absolut. Ja, men då tar vi det i alla fall. Jag har en fråga här som jag tyckte var jättespännande. Alla är ju för öppna data, som utgångsläge i alla fall. Men varför är lagstiftningen så svag? I den kommande öppna datalagen kommer en skrivning som uppmanar det offentliga att publicera öppna data. Det är lite svagt att uppmana. Någon som har en tanke på det, hur ska vi göra den? Tror jag att det kommer hända om vi uppmanar förvaltningarna att publicera? Oliver? Det här är väl problemet att man gör det lite för lätt för sig från den offentliga sidan och publicerar data som är enkel att dela med sig av, snarare än kanske den som en slags marknad av tjänster, innovatörer, entreprenörer verkligen är intresserade av. Och dels så tror jag att man behöver uppmana eller kräva att man ska dela med sig av data. Då kan man behöva begränsa vilken data, om man nu ska sätta det som ett krav. Men framförallt måste det bli enklare att vända sig till det offentliga för att se till att helt enkelt komma med förfrågan. Den här datan, kan ni göra den tillgänglig, öppen för alla? Så att inte det läggs enorma resurser på den offentliga sidan för att tillgängliggöra data som väldigt få är intresserade av att få del av. Det är ett arbete jag tror man också kan göra tillsammans, flera kommuner eller till och med på SKR. Vad är det för data som ofta är intressant, så att vi tillgängliggör i rätt ordning eftersom vi har begränsade resurser för tillgängliggörandet? Ja, jättebra. Någon annan? Sen vill jag också passa på att skjuta in att jag tycker att det var helt rätt beskrivning här från Nils om när det gäller både öppen källkod och öppna API:er. Det ska ju givetvis vara huvudregel. Ja, du var Helena först. Nej, jag tycker det är oerhört viktigt med öppna data. Att vi kan, just för den här innovationsprocessen och sådär. Men det är lätt att säga öppna data, men den datan som många vill använda för att kunna innovera, den kan vara känslig. Det kan vara personlig information, det kan vara IPR-data och så. Om det offentliga ska tillgängliggöra data, så måste man liksom kvalitetssäkra den. Man måste tillgängliggöra den på lättåtkomligt sätt. Så jag tror väldigt mycket på det här att uppmuntra, för även om det kan, man kan ha lite starkare ord. För man måste hitta sätt hur man kan nästan bilateralt till att börja med få ut data och sen öppna den mer och mer. Det finns väldigt mycket saker som kräver väldigt mycket resurser för att du ska tillhandahålla kvalitetssäkra data. Jag har själv jobbat med de här sakerna. Men jag är väldigt positiv till att vi måste få ut mycket mer öppen data för innovationens skull och AI-utveckling. Mer öppen data och svårigheterna där i. Och vi kommer som sagt ägna en stor del av eftermiddagen åt de här begreppen för att ge er som lyssnar ännu mer nyanser kring det här. Det var Nils först och sen Katarina. Sen går vi upp. Jag tycker att man kan skriva bör. Man kan inte skriva ska i lagstiftningen, men bör kan man göra. Sen kan man förklara när bör det inte behöver genomföras. Så det är min absoluta utgångspunkt. Det är också det som är vår linje. Det gör jätteskillnad om man säger uppmuntra eller om man skriver bör. För har du ett bör så ska man förklara varför man inte gör det. När man uppmuntrar någon så kan man bara låta bli. Så det gör jätteskillnad. Så det är vår absoluta linje i det. Och sen är det ju så att datakvalitet, absolut. Och det är jättebra om den är strukturerad. Det är bra om den publiceras på rätt sätt. Men det gäller ju inte bara när du publicerar den. Det är oerhört bra att din data är bra även om du inte publicerar den. Man kan ju säga att om det är så att det är en massa offentliga organisationer där ute som tycker att de inte kan publicera datan för att den inte är bra nog, så har de problem med det oavsett om de publicerar den eller inte. Precis. Så det behöver lösas oavsett. Ja, det har vi sett. Katarina? Ja, det finns en tendens här att säga att det här är så himla krångligt, men det behöver faktiskt inte vara så himla krångligt. Och en konkret sak man kan göra är att kräva det vid upphandling till exempel. Och det finns bra exempel. Barcelona till exempel som stad kräver det i sin upphandling. Funkar superbra. Finns då tillgängligt massa data för innovatörer i kommunen att använda. Så det är bara att göra. Kunskapen finns där ute. Det finns goda exempel och så finns det en del rädsla. Och vi tänker då uppmanar
bör istället för uppmanar. Det är kortare också. Jag är kommunikatör, det är mitt jobb. Jag säger bör 100%. Hörrni, vi ska raskt gå vidare. Jag skulle köra en sån här runda igen och nu börjar från Camillas håll, för det är den ordningen vi kör. Jag skulle vilja veta hur, jag menar, nu förstår jag att jag har ett särintresse i det här, men jag tror vi räknade senaste partiledardebatten, så tror jag inte digitalisering nämndes någon gång, möjligen än. Hur ska vi få er och inte minst era partiledningar att prata mer om de här frågorna? Och då menar jag inte ur ett teknikperspektiv utan ur ett välfärdsperspektiv, ur ett bygga gemensam infrastruktur och bygga ett samhälle där vi klättrar absolut i de här mätningarna. Ja, vi ligger ganska högt, men vi är Sverige. Alltså det är helt oproportionerligt, och vi kanske är för malliga. Vi kanske är för kaxiga som svenskar. Men uppenbarligen klarar vi det på den kommersiella sidan. Vi har förutsättningarna. Vi borde kunna bättre än så här. Så vad Camilla, vad kommer du att göra? Vad gör du för att få upp den här frågan på ditt partis agenda? Ja, men det här är ju egentligen en hygienfråga idag. Att vi i alla de olika besluten som ändå riksdag, regering tar, så ska man inte se det här som en enskild fråga och att den bara liksom diskuteras i ett rum. Utan det här handlar det till exempelvis om vårdfrågan, ligger ju jättehögt upp på vår agenda. Titta på hur ska vi med digitaliseringens hjälp kunna vara mer effektiva i vårdprocesserna. Hur ska vi kunna ha gemensamma journalsystem som pratar med varandra, etc. etc. Just för att kunna leverera en högre kvalitetssäkrad vård. Då tror jag att man också kan lyfta de frågorna. Men det upplevs nog inte att man pratar digitalisering. Men det är väl det man gör i bakgrunden. Och jag tror att när man väl kommer dit så måste man också se att det finns digitaliseringsfrågor som ligger på bordet. Men där man inte uttryckligen säger att det är just digitaliseringen. Men om man analyserar lite grann bakom hur ska vi kunna lyckas med att ha den bästa vården. Ja, men då måste digitalisering finnas med. Mm. För det är en hygienfaktor. Mm. Och sen kan vi ta massor av olika exempel runt om i våra exploateringsprocesser runt om i kommunen när vi ska bygga, till exempel. Jag tror att Oliver var inne på det tidigare också. Hur använder man det här i de olika processerna med bygglov och etc. som andra länder har kommit så mycket längre. Titta på de goda exemplen, kopiera och gör det också till vårat. Och få vara kaxiga också. Det måste vi få vara. Men vi kan ju ännu bättre om vi faktiskt ser till att inte vi bara säger att nu måste vi prata digitalisering. Vi måste se till att det blir verklighet ute på golvet. Absolut. Men tror du, bara helt kort, tror du inte det skulle hjälpa om vi faktiskt förklarade oftare att det är digitalisering vi pratar om? Och att det inte är en hygienfaktor att lära, men att det också är en förutsättning. Den här infrastrukturen och de här lösningarna är ju en förutsättning för att komma Absolut. Till en vård som räcker till för alla. Som vi faktiskt klarar av att finansiera för alla. Jag menar, alla stängda system i all ära, men det visar sig att de är inte speciellt säkra de heller. De här journalsystemen vi har, de signalsystemen vi har, de är inte speciellt säkra de heller. Till att utgå från. Nej, men ta bara det här exemplet när du får en kallelse till vården per post. Ja, det är ganska många gånger som väldigt många har missat att gå på sitt besök på grund av att den inte då kanske skickas ut digitalt. Och där det kanske är säkrare egentligen att den faktiskt också skickas digitalt istället för med posten. Bara en sån sak. Så att här, självklart måste vi prata digitalisering och få upp det. Men då måste vi också koppla ihop det med kvaliteten. Så att det faktiskt blir verkstad på riktigt. Jag tror att det skulle hjälpa om folk förstod att det var det vi pratade om. Dennis Begic, du sitter ju dessutom, du är ju regeringspartiet. Ja, precis. Så extra tungt press på dig. Jag sitter med facit i hand på något sätt. Så är det. Det är där du menar. Så nej, men jag tänker ju så här, först och främst är det här ett sätt att faktiskt öka kunskapen också. Förhoppningsvis tittar ju också andra människor på det här. Men för det andra kan jag ta ett exempel. Trafikutskottet kommer att debattera digitaliseringen tillsammans med postfrågor, för tillräckligt många motioner har inte kommit in, till exempel. Och det är ju där någonstans som vi behöver, tillsammans med Nils och några till, har vi ju digitaliseringsnätverket i riksdagen som nu driver frågor på olika sätt. Jag har i mitt parti, vi har ett digitaliseringsnätverk inom Socialdemokraterna där vi diskuterar, och tillsammans med våra kollegor som sitter i SKR, digitaliseringsnätverket där. Vi har en representant också här, diskuterar hur vi ska liksom lyfta upp frågorna på högre nivå. Och det är ju där någonstans, tillsammans med
privata och det offentliga, och vi som är politiker måste lyfta upp frågan så att bli en högre diskussion och att människor förstår vad det handlar om. Det är ju där, tror jag, enda sättet att få just de här frågorna upp på bordet så att det blir mer verkstad eller mer fart. Sen att vi kanske behöver fundera på att vi kanske från redan höga nivåer kanske hamnar på lite lägre nivåer, och hur ser det ut med resten av världen? Ja, det här är ju, de säger i alla fall att nästa år kommer Sverige klättra på grund av att då har ju andra kommit ikapp oss när det gäller utbyggnad av bredband till exempel. Mm. För då har man hunnit ikapp. Vi har ju redan byggt ut det. Mm. Vi fattas ju bara några procent kan man säga, och det är de svåraste några. De svåraste, och det är viktigt. Vi ska inte underskatta vikten av bredbandstäckning i glesbygd i Sverige. Men jag tror att det kanske var du som sa det. Det var skönt att vi inte ägnade det här åt att prata om just utbyggnad av glesbygd. Alltså, vi har pratat om det till döddagar och det är skitviktigt. Men vi ligger så långt framme redan på det i Sverige. Ja. Och det är kanske ibland vår nackdel, men vi måste få upp den mjuka delen av digitaliseringen på agendan. Och då tänker jag ju, skulle fler riksdagsledamöter skriva ner motioner och annat hur vi ska förändra, då kanske vi skulle ha en debatt om bara digitaliseringen och inte bunta ihop med andra frågor. Ni förstår att vi skulle älska det, men återigen ur ett perspektiv av vilken sorts framtid och vilken sorts demokrati och vilken sorts säkerhet och vilken sorts medborgarstöd ska vi ha? Definitivt. Gabriel? Ja, tack. Jag tror att konceptet digitalisering idag är ganska urvattnat i debatten. Det är svårt riktigt att få ett grepp om vad det innebär och vad det inte innebär. Mm. Där man egentligen från olika, alla politiska håll, men även civilsamhället, har bara stoppat in massa innebörd i det här begreppet. Jag tror att för att få upp digitaliseringsfrågan eller dess syfte så att säga i debatten, så måste vi börja prata om konkreta exempel, och vi måste börja prata om samordna de här exemplen och visa upp till exempel hur ska vårdens kvalitet kunna utvecklas med verktyg av digitalisering. Hur ska våra skattemedel sparas genom att utveckla programmen i offentlig sektor. Jag tror att det är de här konkreta exemplen som en medborgare skulle kunna ta till sig. Men att bara stå och prata om att ja, vi ska digitalisera, vi ska bli ledande, vi måste öka vår digitaliseringsförmåga. Det är för mig som inte är en IT-person som ändå försöker representera den vanliga personen. Det är ganska svårtaget begrepp, och för att få någon att verkligen intressera sig av inte bara politik men även av frågan, så måste vi bli mycket mer konkreta i vad vi diskuterar. Stort tack. Jag tror att det är faktiskt personen tror att det är en jätteviktig del. Jag tänker bara säga det nu att ni, jag menar inte att stressa er, fast jag gör det lite grann. En av er har bråttom ut och vi har en skitspännande panel efter det här, och jag tycker det här är så otroligt spännande, men eftersom vi har Margareta och Oliver på slutet här, så om ni kör på lite grann så slipper jag strypa dem, för det vore otrevligt. Helena? Inkludering av alla. Inkludering av alla, korrekt. Det som jag tror att man får se, du frågade hur vi driver dem i riksdagen. Ja, hur får vi ett bättre samtal om det? Om det? Och då tror jag att så som det är gjort nu, så är det ju mycket att i trafikutskottet kan vi diskutera infrastruktur, bredband, måltjänster och den typen. Mm. Men sen måste vi kunna visa hur kommer digitaliseringen in i skolfrågorna. Hur kommer de in i vad kan industrin göra? Vad innebär det för energifrågorna? Vad innebär det för välfärdsfrågorna? Och framförallt, hur mycket pengar kan vi tjäna? Mm. För den stora, tunga utskottet i riksdagen, det är finansutskottet. Och kan vi få upp frågorna där, då kommer det verkligen att diskuteras om man säger i partiledardebatter och så. Mm. Men jag tror vi som står här har ett väldigt stort ansvar att se till att jag har ju bara trafikutskottet där jag är ansvarig, men att jag får riksdagsledamöterna som sitter i alla andra utskott för Liberalerna då, att prata om digitalisering. Genom att använda det som ett verktyg så kan vi lösa de här många problemen. Och vårt fokus är ju att vi vill ha mer tid för samtalet med vårdtagare, med elever och sådär. Digitalisering är inget egensyfte, utan vi ska underlätta så att elever lär sig mer och att vårdtagare får bättre vård. Korrekt, mer pengar över, och kan man övertyga CFO, då kommer man hela vägen. Det vet vi som har AB i näringslivet. Katarina? Ja, vi gör ju inte så mycket annat än att prata digitalisering. Det är ju en superprioriterad fråga för oss. Vårt principprogram börjar med orden digitaliseringen förändrar allt. För det gör det. Det förändrar ju hur vi
arbetar, hur samhället fungerar. Så vi pratar om det här hela tiden. Vi släppte nyligen en artikelserie på 25 artiklar, en utredning om Stockholms skolplattform. Det vi möjligtvis, om jag ska vara självkritisk, det vi kan göra är att försöka prata om det på ett mer inkluderande sätt. När jag pratade om det, det är ganska komplicerade frågor det här. Och det kan vi alla bli bättre på. Sen hoppas jag att vi kan samtala med varandra. Det verkar som att många anser att det är en komplicerad fråga. Vi sitter faktiskt på massa kunskap och vi delar jättegärna med oss av den. Samtal tycker vi jättemycket om. Och som sagt, som medborgare jag är beroende av er. Jag har inte ens trafikutskottet. Så att så här, vet, kör hårt med trafikutskottet. Lorena? Ja, jag tror också att det här är frågor som man kanske behöver ta ner lite. Alla möts ju av det digitala i vardagslivet och alla har varit frustrerade, har sett problem med det och så vidare. Och om vi knyter ihop de här frågorna, det politiska med det vardagliga i det digitala, så tror jag att det kanske blir ett samtal som man för mycket bredare när vi är ute och i valrörelsen och så vidare. Sen tror jag att tyvärr så är upplägget i riksdagen väldigt stuprörsformat. Och det är ett problem för det digitala, för att det är ett så brett område. Så där måste vi kanske partier ta lite mer ansvar i att kunna möta de här frågorna på ett bra sätt. Och sen tar jag också med mig ansvaret att vi som politiker behöver lyfta det här mer i våra partier, helt enkelt. Det tackar jag för. Nils? Ja, tack. Man kan säga att statsministern hade faktiskt med digitalisering i regeringsförklaringen. Att EU skulle göra mer så att vi skulle ha mobilförbud i skolan. Så det var uppe. Don't get me started. Men i alla fall, vad kan man säga så här? Alltså jag kan ju absolut lova Dennis att skriva fler debattartiklar om du jättegärna vill det. Gärna. Nej, så här, alltså det är ett problem. Alltså, jag håller helt med om att det måste mer ner på golvet och i vardagsförståelsen. Men det måste också upp på allra högsta nivå. Och då kanske det kan bli lite bättre. Där finns mycket att göra i regering och så. Alltså, Ygeman skrattade om Region Skånes problem med konsekvenserna av Schrems 2. Men IMU säger ingenting och alla statliga myndigheter, vi allihopa, är egentligen fucked. För vi gör saker som inte man får. Så här. Det som jag kan göra rent konkret är att jag kan bjuda in alla du kan säkert kanske också vara med i riksdagen, så här, ett möte om vartdata alltså från projektgruppen när det kommer ut nu här under veckan, om jag har förstått det rätt. Jag tänker att när öppen data-proppen kommer ut så kan vi försöka prata ihop oss. Vi håller på att titta på en digitaliseringsutbildningsdag med en massa block på en halvtimme om vad öppen data blir en av dem, där jag tänker att en kille som sitter här borta kanske kan komma. Sen tänkte jag gå igenom chatten för att lära mig mer, för där kommer vara massa kloka människor. Och sen slutligen så alla som tittar, läs gärna Centerpartiets, säkert också gärna de andras motioner. Alltså vi har en som heter Hållbar digitalisering och vi har en om cyber. Jag tror, alltså, jag vet inte om det är, hur det ser ut för de andra, om de har lagt liknande. Men alltså, läs dem igenom. Säg, här har ni ju inte fattat något. Och så skriv till mig. Jag tar ett public service-ansvar och säger att det finns också många andra motioner som ni kan logga in och leta reda på. Ja, det, och många andra partiprogram. Jättemånga. Läs dem allihop, kontakta dem och håll dem ansvariga. Många kloka enskilda motioner också. Oliver? Jag tycker det är bra att vi verkar överens om att digitaliseringsfrågorna måste in i svaren på samhällsproblemen. Jag gjorde ju ett litet försök här i början kring bidragsfusket och nu kanske det var inte flög fullständigt i detta formatet, men när vi kommer ut och möter medborgarna så måste det vara så vi gör. Därför att många människor upplever att samhället är i ett så allvarligt läge med nästan dagliga skjutningar och rekordhög arbetslöshet att det är svårt att höja blicken till att titta mot samhällets långsiktiga digitalisering. Och då måste vi in här. En risk jag tror att många på den politiska sidan har är någon slags inverterad Amaras lag. Alltså vi underskattar den kortsiktiga effekten och överskattar den långsiktiga. Man är rädd för någon robot en bit bort. Men ser inte att man kan göra enormt stora skillnader på den korta sikten med rätt så små förändringar. Och för att förstå och se dem så måste alla beslutsfattare ut och möta människor som arbetar med detta dagligen. Entreprenörer, innovatörer, praktiker inom digitala tjänster som kan göra små marginalförändringar eller stora såklart. Men även de där små grejerna kan göra så himla mycket. Det är allt ifrån att sätta in en sensor i energikontrollen på en fastighet som kan både spara för klimatet, pengar för de som hyr där och för hela samhället. Det är att våra
soptunnor säger till själva när de behöver bytas i parker. Det finns så himla små grejer som kan göra stor skillnad, men också såklart mycket, mycket större. Frigöra tid för poliser, frigöra tid för lärare med ansiktsigenkänning för närvarorapporteringen. Och då ska väl också de myndigheter som stoppade det ta ett steg tillbaka och se till att sånt blir möjligt så man kan lägga sin tid på undervisning. Så det finns mycket att göra även i hanteringen av de dagliga problemen här och nu. Sen behöver vi över tid också såklart se den långa sikten av den bredare digitaliseringen. Men i det mer allvarliga läget vi står i nu i Sverige så kommer man behöva se till att trycka in digitaliseringsperspektivet på ett tydligt sätt i vardagsfrågorna. Tack Oliver. Och jag är ledsen om jag var sträng. Jag tror bara att jag har problem att se svinnet av pengar i den pågående offentliga digitaliseringen i ännu större utsträckning än vad jag har att se den hos privatpersoner. Så där har du min bakgrund. Den är den. Margareta, och vad känner du? Där håller jag givetvis med om att i pågående pengasvinn så är det mycket allvarligt den rullning som sker i exempelvis pågående upphandlingar. Jag vet ju om ett exempel med skolplattformen. Och så. Margareta? Men lite smått och blandat. Någon sa att frågan är hur mycket pengar vi samlar, men jag tänker mer att hur mycket livskvalitet och hälsa kan vi faktiskt skapa om vi faktiskt digitaliserar på riktigt. En annan sak jag också funderar på är ju att bara kunna få ställa frågan till mitt parti, men till alla här egentligen, vad det är man tror saknas när vi till exempel klarar av sektorsövergripande frågor som försvarspolitiken och den gröna omställningen, men har väldigt svårt kring att skapa samma tryck och känsla kring digitalisering. Och vilka beslut är det egentligen som vi behöver fatta för att få fart på det här? Och som ett av regeringspartierna så tänker jag ändå att vi behöver vara lite självkritiska. Där jag känner att vi skulle nog kunna ha tagit och bör ta ett större digitalt ledarskap. Jag känner att det blev ett tryck på frågan när man också har en statssekreterare som är utsedd och kan driva på den här frågan. Och sen håller jag med också mycket om det här att ta ner det, för vi gör det många gånger väldigt komplext. Och jag tänker också att jag vill komma bort från att frågan kring digitalisering ligger i trafikutskottet, utan den borde ligga högt upp i alla utskott så att vi faktiskt har ett gemensamt ägarskap kring frågorna och gemensamma mål som vi ska nå men också kunna utvärdera. Stort tack för det, Margareta. Och med det vill jag säga, det var en hoppfull avslutning. Jag vill säga ett stort och väldigt, väldigt genuint från magen tack till er för att ni kom hit och tog er tid när det här obskyra lilla gänget av CivTech-aktivister bjöd in till den här debatten. Ni är så viktiga. Det är er som jag kan välja. Inga tjänstemän. Så det enda jag vill skicka med och be er, förutom en öppen bank-ID-app, för det skulle jag tycka jättemycket om, är att ni pratar med varandra och pratar med tjänstemännen och talar om för dem att det är ni som bestämmer, det är ni som sätter riktningen, det är ni som visar vägen, för det är ni som representerar oss. Stort tack allihopa!